Radiolänken Satellex PRS kommer i ett nytt utförande som vi kallar för Optimum. Den ser ut på det här sättet. Det är en grön version av Satellex PRS. En radiolänk som klarar tiotals kilometer utan några problem. I botten har den Ethernet-kontakt, den har seriella kontakter. En kraftfull radio och precis som övriga radios i Satellex PRS-familjen så klarar den upp till 5 watt uteffekt. Och på 370 MHz-bandet så innebär det att man når väldigt långt. Radion har en kraftig kylfläns på baksidan för att avleda värme på ett effektivt sätt. Det här är en industriell produkt som ska klara även de tuffaste förhållanden. En otroligt kraftfull radio som då kommer med de optimerade egenskaper från början. Behöver man sedan komplettera med ytterligare egenskaper, då köper man till det med hjälp av olika mjukvarumoduler och plugins.